halv nio. Nu går solen upp. Vad duktig du är. Då kör vi. Ja, då går vi. Dagens första strålar. Bra! Oj, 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 vad fort du springer! Oj, vilken snabb! Det här är någon bra väg. Nu ska vi sannoliken göra vatten till kaffe. Och när man maler och kokar så här helt hipp som happ och själv, då gäller att omständigheterna och hela sammanhanget är perfekt. För annars är det inte särskilt gott. Får man inte cool av det här så vet jag inte om jag någonsin får det. Nu låter vi sjunka till botten och sen tar vi oss en slurk. Jag har druckit bättre kaffe. Men inte på, inte på bättre ställen. Tina, ska vi gå? Ja! The early lights of winter glow. I'll pour a cup to you, my darling, and raise it up, say cheerio.